Dagens gäst i Sparpodden grundade hela podden en gång i tiden. Han har massor av intressanta inspel, för han älskar börsen. så Det kommer bli bli aktier, aktier, aktier. Och nu är han äntligen här. Jag säger varmt välkommen, Jan Dinkelspiel. Tack snälla. Kul att vara här. Ja, men du, det här är din podd, En gång i tiden. Mm. Uh, nu har jag haft den ett tag. Känner du att jag har förvaltat förtroendet? Det gör du med framgång, absolut. Jag ställde samma fråga till Günther ja. första gången han var här. Och vad sa han då sa då? Han att, det kan jag inte jag säga ännu, det är för få avsnitt. Det får ja. jag alltid utvisa. Någon undrar på. Det låter som Günther. Ja. Ja. Nej, jag tycker att du gör alldeles utmärkt. Och jag, tycker att du, jag följer dig ännu mer på, på det är så att säga X, men, men på Twitter. Då. Ja. E, och tycker alltid att du har en väldigt trevlig och sympatisk ton och representerar Nordnet på ett alldeles utmärkt sätt. Kanon! Det är, och det, det, är här, ja. men det är liksom vad vi ska vara. Jag tycker så här, vi ska vara seriösa och utbildande men också med liksom lite glimt i ögat. Precis mm. det jag försöker sikta på, så ja. jag är väldigt glad att du säger det. Mm. För Jag tycker att man ska utbilda, men det får aldrig bli eh, jättetråkigt och jättelångt, men samtidigt inte tramsigt. Så det är en balansgång där. Och du säger vi när du säger Nordnet, mm. men du sitter ju inte i styrelsen längre. Det gör jag ju inte. Nej, utan vad har du för koppling till Nordnet idag? Jag är, jag är delägare i Nordnet, jag är um, aktiv påhejare uh, från sidan. Men Vad är relationen? Att jag följer det jättenära, såklart. Så bakgrunden är ju att jag, Finansinspektionen gjorde ju att jag inte kunde sitta kvar för vad är det två, två år sedan nånting. Det var tillstånd och jag hade en, en, en p-böter som har gått till Kronofogden. Nu är jag för övrigt fläckfri, vilket är väldigt skönt. Den, den är numera inte kvar. Vänta, vänta, jag har inte hängt med på det här. Var det, var det en parkeringsbot som ja, satte stopp? Nej, ja, det det, jag ljuger. för att det, var faktiskt, det, var, det var flera, men det var inte jättemånga. Det var vid samma, liksom, ja. samma incident. Så det, var okay. flera, det var flera på, kopplat till ett datum, med postgång och allting. Som hade gått dit och sen så, men de är i alla fall borta. Jag tror att de försvann i april. Eller jag tror att det var april förra året. Oerhört skönt. Så nu ska jag vara rentvådd. Eh, men då lämnade jag eh, styrelsen och eh, hur följer jag det idag då? Jag följer er på X. Eh, och sen har jag lite dialog med tidigare kollegor. Eh, kan jag komma med återkoppling eller produktförslag eller vad det nu må vara? Eh, sånt som man verkligen uppskattar när man själv är aktiv. Eh, och sen så kollar jag liksom upp ja, hemsidan och hur det skrivs i media och ja, allting som är kopplat till, till Nordnet. Eh, jag följer dig eh, dels på Twitter, men eh, även på Sherville. Och där mm. har du ju en portfölj med lite aktier. Ja, Den går inte särskilt bra, va? <laughs> Men vet jag har lärt mig faktiskt. Ja. Jag hade Olle Kvarnström här för inte jättelänge sedan. Mm. Och han har haft det fantastiskt. Mm. Alltså, allt han rört har bara liksom, vet, så här, gått hur, mycket, kul, hur bra som fulle. helst. Men han sa ju att så har det inte varit alla år. Mm. Det tar tid och sen så räcker det med att man har ett, så här, ett bra år, ja. kompensera för typ så här, sju dåliga år. Liksom, och ja, men, ta en, ta en som hade ja. hette hans von Gladiator. Eller? Precis. Och vad hade han? Sobi, jättekoncentrerad ja. portfölj. Vilket är, alltså, ska du ta betalt för att ha aktiv förvaltning, då kan du inte ligga indexnära. Och så hade han Saab, Sobi, ja. Ja. och så, så hade han också Onco Peptides. Onco som... Peptides också, ja. ja som kraschade. Ja. Total haveri. Men jag tror ändå på marginalen att det hade varit en väldigt framgångsrik fond, va? Yep. Om de innehaven hade... Men han, det är väldigt mycket timing och eh, jag hörde det där med att all, allt, allt kapital är långsiktigt tills det inte är det längre. Och så är det med aktiemarknaden ja. också. Alla liksom investerar, men sen är det ingen som har uthållighet. Men det tänkte jag också på när det var till exempel Awardit som mm. köps ut nu från börsen. Mm. För ett bud. Och Det är så är det här, finns ju de som har gjort vinst på det, men det finns ju många som ligger på minus. Men säkert har tänkt så här, jag tror på det här långsiktigt. Mm. Jag vill vara långsiktig. Mm. Och sen så kommer det ett bud, mm. och du kan inte vara långsiktig. Nej. Um, och det är en farhåga som jag alltid tänker att... Så här, ibland är det inte upp till dig. om du vill långsiktigt. Ibland kan det liksom kapas ifrån dig. Mm. och Det har det varit i många, många fall. Och jag tänker på just den här fonden du nämnde med Gladiator. och Mitträger, Han har ju ner fonden. Mm. Mm. Och det, är så här att, det fanns säkert nån fondandelsägare som tänkte att men alltså, han är ju klok ändå. Ja, Låt honom fortsätta. Ja. Kan inte han få, kör, ja. på, kör på! Du det det gör kommer det bra. vända. Nej, men så är det. Och jag försöker, jag följer inte, jag så mycket med mina andra uppdrag, så jag sitter inte och petar i, i mina, jag, jag, liksom, jag loggar in regelbundet och tittar, men jag håller inte på att göra analyser av bolag på samma sätt som jag gör tidigare. Det påverkar nog också min investeringsstrategi, att jag inte på något sätt identifierar nya bolag som jag tycker ser mer spännande ut än de som jag redan sitter i. Men jag, men jag är ganska koncentrerad i det som liksom inte är relaterat till sådana här inneav, som är väldigt långsiktiga, som Nordnet så är jag ganska koncentrerad i ett fåtal innehav som har gått ganska eller, uselt, får man väl säga. Okej. Vi tror vara helt ärlig. Vi, vi ska ah. göra. Jag tänkte så här, vi tar en tittarfråga. Ah. Och en av tittarfrågorna var att du ska välja en favoritaktie i din portfölj. Men du får inte säga Investor och inte Nordnet. Okej. Okay. Det, det borde ju rimligtvis vara den som jag har störst innehav i. Men, och det är ju jag, men jag tycker inte den, den... Den liksom hela tiden gnager i mig. Och det är ju inte bra med något som gnager. Ja. Men det är ett bolag som heter Inmode som är det amerikanska... De, de säljer maskiner mot skönhetsindustrin. Mm. Um, och är väl värderade, jag gissar, men en och en halv miljard dollar. Jag skulle tro att de kanske har 600 miljoner dollar i kassan. Så EV blir de 900 miljoner. Och så gör de typ en vinst på kanske 250, så det blir evig ebit på, på fyra. Så, lite för bra. och då blir Det, ah. det är lite som när Sinoagro handlades på P1. så det var lite för bra för att vara sant. Man undrar, vad är det som inte stämmer här. så Det är det det men där det, det är också USA det är Israel-baserat, men, men med liksom hela marknaden i USA. Och så blir jag också rädd för att... För det, det, det är egentligen, istället för att snitta upp dig så går du tar en ansiktsbehandling och så är det någon microneedling som gör att din hy blir ser ut som att det har liksom mm. föryngrats några år. Och det, tror jag, det, är den, det finns en global makrotrend kring det, att folk blir mer och mer skönhetsfixerade. Så det är allt bra där. Köpstark målgrupp? Köpstark målgrupp, men all, allting. Sen är det, försäljningen är finansierad av, du vet de går ut till doktorer och säger att du får finansiering vid sidan av så att du inte behöver betala en miljon för maskinen. Så, att, så mm. går, går räntan upp så blir det dyrare för för studion, skönhetsstudion, att faktiskt göra, genomföra inköpet. Så det finns en liten problematik med ränta där. Men vad ska skulle komma till är att. Ibland så är det någon som får rashes eller utslag när de gör de här behandlingarna och då tror man ju att de ska bli stämda hela tiden. Så det, det är någonting kring och sen så är marknaden så här varför? Om de nu har 600 miljoner dollar i kassan, varför inga aktieåterköp och varför inga utdelningar? Så, här. så det, det är någonting som ja, de ifrågasätts regelbundet och det gör att man får ont i magen. Sen är det ett annat bolag som heter Lemonade. Jaha, ja. Som är ett, ett, liksom ett, ett, ett försäkringsbolag. Som heter Lemonade? Ja, som heter Lemonade. Med en rosa färg. Man vill ju tro att det ska vara ja, gott, ja, ja. men det är väldigt rosa allting. Och det, är lång, det får man se långsiktigt, för de gör förlust och värderar till, om det till ja, någonstans mellan en och en halv miljard dollar. Men de är, man kan säga att istället för ett Nordnet så är de som jobbar i försäkringsbranschen. De har liksom en, en kostnad per ny kund, och sen har de en vad har har för lifetime value på de här kunderna. Och de växer snabbt, och de har väl två miljoner kunder idag, och de är väldigt AI-baserade som de får effektivitet både i liksom skadehantering och i kundservice och allting. Så de är extremt... Om, ni börjar läsa, om det är någon som är nyfiken och läser läsa på om dem orkar göra analyser mer än jag har gjort, så tycker jag att man liksom, hela tonaliteten i deras långsiktiga vision. Det är, väldigt det är gamla Google-människor som du driver det här bolaget, som är väldigt, väldigt sympatiska i sin tonalitet för, för vad de vill åstadkomma. Men de har fortfarande en burn rate som är högre än vad de får in? Ja, men jag tror att de ska vara positiva om det är nästa år, eller ja, i närtid i alla fall. Så de har dragit ner på kostnaderna och, och sen så är det hela tiden i, i försäkring... Kan försäkringsbranschen för dåligt för att, för att vara en tung investerare? att tung? Ett belopp är det här, men, men egentligen handlar det om i vilken utsträckning du har premie från till, till loss ratio. Så det handlar ju bara om eh, hur duktig är du är på att kunna göra bedömning på i vilken utsträckning det här ska leda till skada. Och det underlättas skada. med AI i det här fallet. Ja, det är ja, deras edge, annars ja, är de som... Ja, ja. ja, exakt. Men enkelhet, att du får pengarna sådär. Därför de gör bedömningen att som effektivitet i alla led. Alltså det rog, du ser, du ja. ser busig ut. Ja, men det ser du ser otroligt rolig ut när du går igenom dina största innehav. Det är ett jättestort innehav. Ja, det är nånting som skaver där. Det är <laughs> nånting som... Det är oh, herregud! Ja. Ja, jag kan det här för lite i liksom försäkringsbranschen. Jag, jag, men, jag blir livrädd att det sitter ett gäng... Det, det är ett jätteansvar, det måste ju du känna hela tiden. Också. Absolut. Man känner ansvaret att... Ja, vi kan mer än många. Men det är ett väldigt ansvar med att gå ut och säga att jag tycker att det ser alldeles fantastiskt ut, därför att... det, det här vad är, Lemonade är det ner 80% sen toppen, ja. när jag köpte det på Sherville. Så det är klart att det är, då är det några som tänker att den där Jan, han verkar kall, Och så är det några som på och så har jag gått ner 80%. Så jag känner ett väldigt ansvar inför. Det är därför jag säger Nej, men det är helt rätt. att jag kan det är, så men Det där är bra, att kunna ifrågasätta sina egna liksom, kalkyler och sina egna aktier. Jag har ju varit med om det där tidigare. Att de gånger man har varit i ett case och sett att så här, jag kan knappt se någon nedsida längre. Mm. Det har ju alltid, 100% av fallen, gått åt skogen. Ja. Det finns inga undantag. Mm. När det är såhär, jag kan inte se hur det här kan mm. äh, gå åt skogen, då, då gör det det. För då har jag uppenbarligen missat någonting rätt allvarligt. Exakt. Günther sa rätt smart, tyckte jag, att om liksom en tröja fullprisad kostar 1500 kronor. Och sen helt plötsligt så kostar den 100 kronor. Då är det ju inte, på aktiemarknaden så bara slänger man sig över. Den har varit där, den har varit på 1500 och den ska tillbaka dit. Men där vet vi ju liksom att nej, men det finns ju en anledning till att det nu är på 100. Och det är för att ingen vill ta i den med tång, sannolikt. Och det då ja. du då och tidigt i vår, eh, vår, eh, vår investerarbana högg på den typen av innehav. Ja, men jag brukar eh, prata om det där ganska ofta. Jag gjorde även en video där jag hade en skålgrus. Mm. Eh, det syns inte i kameran, men det finns i en bokhylla bakom dig. Jag det med att alltså, bara för en skålgrus har kostat 10 000 kronor, mm. skulle jag aldrig få för dig att köpa den på gatan av mig för 100 spänn. Mm. Eh, men på börsen så kan aktier liksom, du aldrig hört talas om. GameStop. Ja, Ja, men lite så. Det var mm. kanske lite speciellt med mm. en short squeeze. Ja. Men efteråt när short squeezeen är över så är det liksom, ju ja, en Konkursat i princip, liksom fallfärdigt bolag som värderas till 60 miljarder, 70 miljarder. För ja. att det är ett, ett internetkollektiv som bestämt sig att det ska ha ett värde. Ja, men det där är ju speciellt. I och med att det började med en short squeeze som är fullt rimlig. Det finns ju en köpare av dina dyra aktier och det är de blankarna som till slut måste ta sin position. Men när en short squeeze är över då måste man ju stänga sin position för att annars så blir det ett helt annat case. Då mm. måste du tro på det här långsiktigt, på de här värderingarna du har. det. Och det, är, vad, ja, det vad är vad det är värderat till idag. Det vet jag inte heller. <laughs> men det är, ju, det är en del. Ja. Äh, även om den har gått ner väldigt mycket mm. sen toppen, obviously. Mm. Mm. Så att, nej, det där är ju... är eh, inte ja. Insiders vid det där tillfället också? Jag, tror. Ja, men jag har för mig också hört uh, att uh, uh, oh. de på liksom. uh. att ja, Det är ju deras cash check. Nej, men grejen är ju att... Privatsparare har en tendens till att sälja vinnare och köpa förlorare. Och det är ofta en ganska usel strategi. Ja, och sen, samtidigt så har man inte varit med om det själv, att man ser något som har gått väldigt bra. Mm. Och då, och då vill man hämta det. Hem. Ja, men det har gått för bra ja. för snabbt. Ja. Uh, och det, det här finns inte in har vi faktiskt haft, men jag har alltid tyckt att det såg dyrt ut när jag har kollat på det. Mm. Uh, och Det var ju liksom Fortnox. Mm. Så varje år gör ja. jag ett skämt av att såhär, jag tycker det ser dyrt ut. Mm. Och sen så går det typ upp 300%, mm. och så nästa år tycker jag att det ser dyrt ut. Och, så. och sen kommer det till en dag när man inser att man har haft helt fel på caset. Mm. Alltså det, mm. det också har ju varit otroligt lönsamt, otroligt fin tillväxt. Ja. Nej, men ja, verkligen, så. så är det ju. Uh, det är en klassiker. Det är en klassiker. Och så tycker man att fel, jag har fel, jag, har fel, jag har fel, jag borde köpa, jag borde köpa, jag borde köpa. Äh, det, borde, det ser dyrt dyrt ut, och till slut så köper man. Alltså när det har gått upp ännu mer, och ja. sen kommer kraschen. Ah, jag hade, ju, en, ja, jag hade ju en uppenbarelse för två veckor sen. Mm. Då var det så att jag kollade på... Jag men, en del av grejen Jag gör, eh, gör månadsstatistik mm. för vilka som är mm. mest köpt och sålda aktier. På Nordet. Mm. Och en av de mest sålda liksom, eh, i Norden då det var, Nordiska kunder, var research. Vad jag okay. och det? tänkte jag så här, men Det här namnet känner jag igen. Mm. Ett halvledarbolag i USA. <gör> Det var ju mitt bolag jag hade 2017. Jag hade liksom 40% av portföljen var, mm. bestod av det här. Mm. Jag hade hur stor konvention som helst. Men det har ju gått upp hur många hundratals procent som mm. helst. Och det som stör mig var att anledningen till att jag sålde av det här, det var ju att någon tutade in mig i att så här, med det är det bolag. halvledarbolag. Mm. Det där är supercykliskt. Det här mm. kommer att gå supermycket åt skogen. Det, är mm. inte, det ser inte billigt ut egentligen. Mm. Utan, ja, så jag på det. Så efter det har jag så nej, äh, jag ska inte hålla på. När jag har gjort min analys på de långsiktiga innehaven, jag ska inte hålla på och pilla, vrida och vända. Så jag gör inga nya investeringar i min portfölj, mm. utan jag gör bara nya investeringar i etf mm. Och Sen ska jag låta de här aktierna... Och har du hållit till det? Då? Så, har, du? har Du hållit? Du gör, ja, nu är det ju... du köper väl enskilda aktier fortfarande? Nej, men det är sen två veckor tillbaka. Det Så Hittills. So far. Ja, ja, men det känns ju tror du mina bra att det har varit långsiktigt. två veckor. Vad tror du har gått bäst? Mina etf eller uh, min portfölj? hittills? På de här. Jag, jag gissar på dina ETF. Absolut. Ja. Och det är, eh, ja men det är väl kanske en bitter sanning man får tugga i sig till slut. Ja, ja om jag skulle benchmarka min portfölj mot index så skulle det säkert vara bättre också. Jag, jag köper ju, om Nordnet kommer med nya produkter ibland så kan jag ju köpa, typ, eller... Som back in the day så gjorde vi någon robot produkt som skulle så, automat spara in etf eller månadsspara etf när Det har gått hur bra som helst. Alltså allting Jaha. där du bara stoppar in, i index nära och sen inte röra. det. Går men, ju, går ju vet du vad bra. jag gillar med ETFer? Mm. Det är att jag kan liksom titta på men, en bransch mm. och säga så, cybersecurity, jag tror på cybersecurity. Och sen bara vara ärlig mot mig själv, jag har ingen som helst aning vilket ja. bolag som är bäst. Mm. Jag, jag skulle lätt kunna vara den som investerade i Nokia mm. och har rätt om att mobiler skulle vara jättepopulärt mm. back in the day. Men då kan jag köpa en ETF, få exponering mot branschen mm. och så, så här, jag vinner. Mm. när jag inte vet vilken som ja. blev... Och det, det gillar jag, för det behöver inte vara att man är ett index rent av. utan du kan ju exponera det precis så som du vill. Men utan... och det kan ju göra ja. i fonder för att vara helt ärlig också. Sen är det ju något väldigt skönt, att vill jag sälja nu för att jag vill köpa det där, så kan jag göra det i en ETF. Det är däremot skillnaden tycker jag är att det finns ett bättre utbud på ETF-er jag när det kommer till nischade saker. Ja. Och att avgiften är klart lägre. Eh, jo, men där nu, är det, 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 det du vinner i avgift tappar du väldigt i spread. Nej, inte så mycket. Så mycket spread är det inte. Det är I vissa av de här... Så. Nej, det är inte så mycket, men det är inte så mycket Nej. avgift heller. Liksom spread inte alltså 03 eller alltså 08. Och i 0, och de här bransch, branscherna, skulle du, du bli förvånad? Att det, är, det är nog klart högre än vad du tror. Ja, i branschindexfonder. Ja, exakt. Ja. Ja, då kan det vara högre. Och då tycker jag ibland att vissa branschindex är otroligt... Bland fondsidan, att det kan vara... Ah, nu hittar jag på, nu, men säg att det är cybersäkerhet. Den här fonden finns inte kvar hos oss, men det fanns en tidigare som hade fyllt den med Microsoft, Apple, Amazon. Det är, så här, det är klart, Microsoft har lite exponering mot cybersecurity, mm. Men ärligt, det är mer exponering mot Xbox ja. än cybersecurity eller eller och, och, och när det kommer till ETF tycker jag att de är betydligt bättre på att vara väldigt... Mm. Bara pure play mm. på äh, den typen av aktier. Får jag ställa en fråga till dig? Shoot. Hur länge har du varit på Norden nu? Eh, två, snart, snart två år. Och vad, tycker, vad, är du, vad är din allmänna känsla kring, kring bolaget? Alltså om du jämför de här... Alltså det är otroligt kul. Ah. Och jag brukar säga att det är... Jag älskar konkurrens. Mm. Och vi har konkurrens från alla håll. Liksom. Mm. Speciellt i Sverige mm. så har vi ännu mer konkurrens. Och det gör att man får ju aldrig får sitta en lugn stund och liksom bara konsolidera, liksom så här, men där, nu är det lugnt, nu behöver inte vi kriga mm. för att få in eh, kunder och allt möjligt. Utan mm. Vi måste konstant göra det. Men jag älskar ju det. Alltså, mm. Jag är ju sportmänniska, mm. idrottsmänniska. Mm. Eh, det är inte så kul att kolla på franska ligan, när det är bara PSG som bara mm. dominerar. Utan här får vi göra det. Nej, och... men det är ju superkul. Alltså, och man... Månadsstatistiken ja. blir roligare när det finns en konkurrent att benchmarka mot. Ja, men så är Eller det. flera. Sen är jag ju övertygad om att eh, du och många andra aktieägare hade ju hellre velat att det inte var någon konkurrens. Liksom och ja. bara ta, alltså det hade varit roligare för aktiekursen. Ja, absolut. Men samtidigt så driver jag, det driver branschen framåt, ja, utvecklingen exakt. framåt. Jag personligen det, ja. älskar det här. Ja. Älskar att uh, ha konkurrenter och så vidare. Så, är det så att, uh, man märker ju, uh, på, om man var inne på hemsidan och appen när jag började jämfört med nu, ja. så är det en enorm skillnad. Mm. Alltså, uh, och jag kan ju också... Ni tittare brukar ju skicka till mig liksom önskemål och frågor och så vidare. Och är det så att, ofta så vidarebefordrar de men ibland så bara tar jag och går ner till it-killarna och mm. snackar med dem och det här mm. måste ni fixa. Mm. Det här är en ny funktion. Mm. Eller, det, här är, ja. mm. så att det är otroligt kul att faktiskt kunna även, ha en så stor påverkan här och nu. Mm. Så att fortsätt skicka in tips. Och så. Vi, mm. vi lyssnar ja, men just att man, Vi är ett stort företag idag. Jag säger vi fortfarande, trots, ja. att, jag inte, trots att jag inte är med er. Men det är ett stort företag. Men just att ha närhet till allt ifrån till management, men också till, till, till ja, de som faktiskt utvecklar produkten varje dag. Ja. Vissa produkter har ju varit direkt så här grej som kommit in i min mobil, Jag har gått ner. Mm. Och så har jag, ja, det är smågrejer, mm. men det här måste ni lösa. Ja. Och sen så har det blivit löst. Mm. Och då är alla nöjda. Så att, eh, sånt gör mig glad. Ja. Eh, däremot så hade jag ju önskat eh, härnäst att vi hade öppnat fler marknader. Jag älskar ju att investera i utlandet. Ja, ja att vi alltså exponerar fler marknader för våra kunder. Ja. Ja. Jag tänkte, vad då ska vi, ska vi etablera verksamhet utanför Norden? – Ja, nej jag nej, nej. Jag. nej nej, det är lugnt. – För det är, uh, för men det är ja. intressant, men det har jag pratat om massa gånger på Sparpaden för nu är uh. er som orkat lyssna, men just att här, man tror att det är så mycket synergier. Alltså, bara för att vi är ett internetbolag så är det massa synergier, men det är ju olika pensionssystem och skattesystem. Och, – uh, uh, Ja, nu? ja, ja, uh, exakt. Det där är... – Att det finns så mycket Ja, uh, men om ni redan finns i Norge, Sverige, Danmark, Finland, varför inte etablera i Island eller Tyskland? Eller, men vi har varit uh. i Tyskland, det är rätt stort. Att ja, men det där är marknad. en så här klassisk... Jag ska säga, man kan inte med våld fixa synergier. Nej. Man måste... Liksom, ja, så liksom, mm. Vi märker det. Stopp, stopp, stopp! Ni vet ju att vi på Nordnet gör jättemånga initiativ för att få igång fler att börja spara på börsen. Och vi gör dels utbildningsvideor som vi lägger ut på TikTok, Instagram, Twitter. Bland annat jag gör en massa av dem. Vi har Sparpodden här och massor, massor mer. Ett av de andra initiativen utöver allt jag har berättat om är till exempel Nordnet Female Network. Så vad innebär Nordnet Female Network? Jo men Det är dels webbinar, det är fysiska event, det är berättelser om hur andra kvinnor kom igång med sitt sparande. Och Här är tanken att man ska bli inspirerad, informerad och kunna komma igång. Och Lättast för att vara med i detta det är att gå in på female femalenetwork eller gå in på Instagram så hittar du Nordnet Female Network. Och Eftersom jag känner den här målgruppen, som är mestadels män, så är tanken att du kanske redan kommit igång med sparande. Men du kanske har en fru, en syster, en kvinna du känner som borde komma igång med sparande. Då kan du tipsa om Nordnet Female Network. Och nu tillbaka till podden. Men investerar du någonting i Frankrike, Spanien, Portugal? Eh, sådana marknader? Nej. Ingenting? Nej. Återigen, liksom, haffa, hade du haffat mig för om det är, tre, fyra, fem år sen satt jag där med, med liksom Nordnet och börsdata och, satt och läste årsredovisningar på nya bolag och uh, Verkligen så aktiv förvaltning, och, och hittade nya innehav och tog positioner. Jag gör inte det nu. Och i den utsträckning som utsträckning Ibland dyker det upp här små älsklingsdjur, Twitter, favoriter är, men det finns väl någon sån här, handels, finns det inte någon sån här eh, handelsplats i Kazakstan som var helt... Jo, jo. Ja. Ja, det, var väl, det var en... Uh, Kaspi hette ja, är ja, liksom Fintech-exponering, men också marketplace. O, ja. Eh, Vad då, ska, ska jag sitta med nåt jäkla innehav som jag ska ringa upp? Och det ska liksom, ni, jag vet ju då, att då ska det ringa nån desk på någon så här, custodian Bank som ska köpa in nåt innehav. Och, Nej, jag orkar inte. Det finns, liksom, det finns tillräckligt mycket innehav på de marknader som jag liksom, har elektronisk tillgång till för att jag ska ge mig ut utanför. Alltså, det. Dock, jag ringer ju in ibland och jo, gör du, du är fullt fri att göra det, ja, gör det, men Jag kommer att hålla på att göra det. Var, var, var är du in och handlar någonstans då? Eh, Portugal, Frankrike och Belgien är favoriterna. Mm. So far. Mm. Eh, det är fina marknader. Eh, det finns... Eh, anrika bolag i framförallt i Belgien så finns det ju en, en uppsjöbolag bolag som är typ så här 100 någonting år gamla. Ja. Uh, Och så vad, man, är det, vad är det, liksom, är det kemi eller vad är det? Nej, i de här fallen är det ju ofta investmentbolag. Okay. Uh, så jag har ju ett innehav som är i... Du bara, rabatt! Ja, ah, ah, men Det ser jag en har vi 100 ah, och det är, rejäl, till 60, är in och eh, ah, men Det är ofta en rejäl rabatt, vilket mm. gör att man får en dopad direktavkastning när innehaven mm. är eh, lönsam och ger en free cash flow. Men eh, då var det väl något innehav som hade någonting att göra med det gamla ostindiska kompaniet från eh, Holland. Och, mm. att, det, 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 man liksom så här... Oj, det här är gammalt. Liksom. Det här har pågått länge. Det är ja. och därigenom så hamnar man där. Det mm. finns ju den här klassiska process till exempel som process okay. som många vet jag har för att det är ett enkelt sätt att komma åt Tencent. Så investeringsbolag, okay. Långa <laughs> storyn kort. Mm. Det är ett sydafrikanskt investeringsbolag från början som Best heter class. Naspers. Ah. De har för att de hade så stor substansrabatt i Sydafrika gjort en ny listning i Holland mm. som heter Process. Och den går även att köpa på tyska marknaden för nonet kunder. Mm. Men Process består till 98 till 99 procent av Tencent, mm. bolaget. Och de har haft, just nu så jag tror jag de har 26-27 procent substansrabatt. Ja. Så att man får Tencent till rabatt plus ja. övriga. Ja. Med något litet sydafrikanskt lager på också. Är det, ja det <gör> nu kommer vi till nästa bit. Och det är faktiskt så här att De sydafrikanska bolagen som de äger finns inte i Process, utan de är kvar i Naspers i Sydafrika. Så ah, okay. det, det är en rent skalbolag? Eh, ja, och lite europeiska innehav. Så Delivery Hero, som Foodora ah, till exempel, ah. de finns ju i Process också. Och lite annat. <gör> eh, men eh, nej, sånt där har jag stenkoll på. <gör> där är du inne och petar. Oh, ja, uh -huh. Du tror inte jag älskar att ta reda på innehav som Tencent har, och sen att de innehaven ett eget innehav, då brukar jag säga att jag är aktieägare. Ja. Det är bolag som äger, dem, som, äger dem, som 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 äger det här bolaget. Vad är Tencents stora... I, I, vad är, deras? är det gaming eller market? Är det Alibaba? Eh, nej, nej, nej. nej. Tencent är ju dels gaming. Ja. Det är jättestort. Ja. De äger till exempel en del av Paradox. De äger U Ubisoft till stor mm. del. Eh, sen har de ju WeChat Pay, ja. vilket är eh, briljant. Up, up? Alltså, det är ju briljant. deras Visa-kort. Mm. Uh, som i, man kan ju säga att i Kina så är Visa, kort och, mas, Visa och Mastercard det är Alipay och WeChat Pay, liksom, mm. rakt av. Uh, sen har de mängder av andra investeringar mm. uh, som de har gjort. Jag tror att jag har det i, min, i, i killarnas, mina pojkars, barnportföljer. Ja. Sen, sen ska jag ju säga att det går jättedåligt ja. i, äh, för aktiekursen. Ja. För att, ja, staten har ju... Men du, men du är ju då både direktägare och ägare i den här uh, holländska... Uh... Ah, nej, det, det är bara lite process ah, jag har okay. haft. Ah, ja. ah. Uh, och det bolaget grundades väl 1905 eller 1915, Naspers. Alltså. Mm. Det är Så mm. gammalt bolag där också. Mm. Härligt. Uh, men ja, uh, investeringsbolag. hur ser det ut för dig där? Är det för tråkigt? Uh, ja, Det är det? Det, ja. Ja. Ah. Ja. det, är, lite det är inte något för dig? Nej. Nej. Inte ens typ, Spiltans investorsbolags nej. nej, nej. Trist. Trist. Men om jag tar den här frågan. Mm. Eh, om jag tar det här. Du investerar i din portfölj. Mm. Har du någon gång benchmarkat den, inte mot ett index, utan mot Investor? Typ vad hade hänt om jag bara köpt Investor? Det hade förmodligen gått mycket bättre. Har du någonsin funderat på liksom? nej, nej men jag, jag, jag... För det är ju lättare. Ja, det är lättare och det är bättre. Eh, grejen är att jag inser så här. Jag har ju. Om det är 98 procent av mitt kapital koncentrerat i, i Nordnet och i eh, Öman som ju är genom som ja, då är delägare i Nordnet. Eh, så jag jag lägger det här på mitt intressekonto. Mm. Och, och, så det är en, en hobby och på något sätt viljan att överavkasta index. Du vill ha optionen att en dag så kan det vara så att du överavkastar. Ja. Och den får du inte om du bara ja, köper. För det är så här, ja. Jag vill ju acceptera att underavkasta ta Investor eller ta index eh, till förmån för att få eh, försöka leta, leta, leta liksom analytiker och identifiera undervärderade bolag och ta positioner i det. Det är en väldigt tillfredsställelse, det vet ju du och det vet ja. alla som tycker att aktiemarknaden är kul. Det är en väldig tillfredsställelse. Att sådär, sådär, varför är inte det här högre värderat? Och sen så helt plötsligt så har, har man liksom, det är ju det vi jagar. att sådär, Viljan att, att, att vara tidigare, vara före marknaden i att värdera. Sen är ju marknaden smart, så ofta så har ju, eller marknaden är alltid rätt. Eh, så det finns ju en anledning till. Men, men jag tror ändå att det liksom finns en viss typ av Lättare i microcap eller micro, uh, i mindre bolag att försöka identifiera varför är de felprissatta? Det har hört också. Många liksom ta fram argumenten att det är inte så perfekt marknad i microcap eller smallcap. Där kan ju verkligen research ja. underlätta ja. en hel del. Ja. Eller att de bara såg, det är ingen som är intresserad. Ja, eller precis tråkiga ja. bolag. Dålig likviditet. Ja. Jag älskar tråkiga bolag. Uh. Det, är, det är min nisch. Liksom. Uh. Uh, Vad är din favorit? ja jag får inte säga nej. för jag har så många så det... <laughs> men men ja men har du liksom ja. en hemlig portfölj är alltid ett små allt på Kärvil. offentligt ja yes. på Cherwell yes. du har ingen liten hemlig portfölj som du nej nej okay. allt är offentligt se här det var väl ja. Sen har jag är faktiskt så här jag har en pytte, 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 pytte alltså nu pratar vi hundra lappar ja. av så här det som tidigare varit onoterat mm. i peppins som jag fått över till... Ja, men mm. det, är, det är ju snudd på värdelöst just nu. Mm. Så att de finns inte med nej, där. Men nej, men, ja. ja, men det har du, Man kan gå in på din Chevy-portfölj och titta på... Och då är din, Jag tippar att din liksom kaka är hyfsat representativ för vad du tycker är mest ja, men spännande det skulle just nu. Jag, ja. Det skulle jag ändå säga. Mm. Det är tyngre åt investeringsbolagshållet. Ska jag göra en snabb assessment av din portfölj då? Jag skäms ju lite grann, för att. jag vet ju att den har ju gått under... <laughs> Vad heter du? Ar... Eh, Nordnet heter jag. Mm. Du hade att du hade researchat mig jättebra innan det här. Ja, verkligen. Günther hade ju rätt. Och vilka, oh, du har en med tre stjärnor. Det där måste ju... Vi måste ju ändra stjärnsystemet på Sherville. Ja. Att det är längre tidshorisont. Ja. Aj, ta, ja, vi ta, med. Ta, tar du det med Rasmus? Det håller med. jag med Rasmus, <laughs> eh, som är ansvarig på Nordnet för sånt här. Eh, jag vet inte om han är ansvarig, men han är väl... <laughs> Jo, jo, jag lägger ansvaret på dig Rasmus. Jag tänker göra det. Du får fixa det där skärmen mm, då. Okej, så ni... har oh, du har mycket likviditet nu? Nej, det där, är du inloggad? N nej. Det där är en bugg. Eh, så mina innehav jag har tagit på telefonnål, det syns inte. Jaha. Så det här Tencent-grejen syns inte här? Nej, det, det, det ska jag ska säga att den är inte så jättestor. Eh, Nej, men det är massa annat? Eh, Telefonåror? Ja. Äh, det... ja så hela den här som ser ut som cash, ja. är i bolag på, ja. på marknader där du inte kan handla elektroniskt? Yes. Okay. Bra. Eh, det måste... syns när du loggar in i och för sig. Ja, men då vet ja. jag. jag, jag orkar, för de kommer jag inte känna till heller. Nej. Så du har typ 40% av din portfölj i den typen av bolag? Yes. Ja. Så 10% Sony, finns det inte mycket att säga om det? Det är också S att det är nästan ett bolag, typ. Sen har du lyssnat på, på Günther vad gäller research. Ja, den har jobbat sig upp. Ja. Ja. Just och Surgical Science. Det är också en Twitterfavorit. Sen har du Vi har ett gemensamt innehav. Har vi? Ja. Vänta här. Du har ju BPC Instruments. Vad ja. gör de? De gör tester för gas och biomassa. Okej. Okay. Ett... Känner du dig expert på, på området? Ja, ah, nu gör jag det. Ah, okay. och vad, vad, vad är liksom, i, i siffror i caset? En siffror, ja, så De har ju en bruttomarginal på typ 75%. procent. omsättning, typ? Uh, ja. Och tror du bruttoresultatet var väl runt 10,6 senaste kvartalet? 10,6 miljarder? Nej, miljoner. 10,6 Alltså, miljoner. det här är mycket, mikro... Alltså, ah, det är nu, Uh, så vet du, tusen hur mycket omsättningen blir på helåret. Jag har stenkoll på... Men har du ingen aning om vad bolaget typ omsätter på 56 helåret? Miljoner, tror jag. 50, 56 uh, miljoner kronor. kronor. Alltså ett pyttebolag? Alltså ett pyttebolag. Och, och de är positiva? De, gör, de är lönsamma? De är lönsamma. Okay. På alla rader. Och vet du vad de är värderade till? Uh, så P, typ 28. 30. Uh, okay. Så att om de vad sa du, omsätter 50–60 miljoner kronor... Ja, 56 miljoner. Och så gör de typ hur mycket vinst på hela året ungefär? Ja, det är ju inte jättemycket, men... Uh, I, ja, det, fan, det kan jag uh, Och Det här är Ara från uh, lite in i framtiden. För, uh, jag kollade upp siffrorna. och Jag var inte helt off, när det kommer till Instruments, men det var inte 56 miljoner, det var 50 miljoner i omsättning förra året och lite andra siffror var nästan rätt, men inte helt rätt. Tillbaks till podden. Ja men det, Jag tycker ändå ja. jag grät ja, ganska bra. Vad sa du? Jag tycker ändå jag grät siffrorna på så ganska bra. Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte Nej, det? Jag håller inte med dig. Du tycker Nej. Du inte det? <laughs> Nej. Jag tycker att, men, jag satt, men de växer då kraftigt om de har, om om ja, ha, de har de. p 30, de har ju 25, 30? De har ju växt. Ja, det okay. har de absolut ja. gjort. Och de har ju gått förbi break-even. Det är väldigt mycket här. Jag tycker du har ändå... Det är många bolag jag inte känner till. Så du har du gjort din analys. Ja, ja absolut. Ja. Nej, men jag har som sagt, det ingen gilla i biomassa. BRD är de här med massa konstiga bokstäver eller danska. Ja. Det är väl så market place A O Johansson. Ja. Ja. Alltid fina. Är de inte det? Jo, eh, jag ska vara helt ärlig, där kanske jag har sämst koll på. Okay. Eh utan det här man läckt oh, sig från scenen och gått ner från topp. Kanske köplägger. Ja, ja. ja, du får inte ge rekommendation. Nej, det får absolut inte. Nej. Så, att, uh, there we go! Ja, det är min portfölj ja. uh, i stora delar. Mm. Men ETF-portföljen har ju gått... Och, och vad är det Sony-case då, eftersom det är ditt största innehav? Uh, Sony är ju här. speciellt för att det är... Uh, dels har ju Playstation och den biten, ja. det gillar jag jättemycket. Men dels så har de ju andra branscher som man inte tänker på. Bland annat har de en image and sensing-del. Mm. Och det är ju för att de är underleverantörer till kamera och annat. Liksom. Mm. Problemet är med Sony är att de är fruktansvärt bra på att ta fram saker och ting som är superavancerade som sen inte har någon slutmarknad. Alltså mm. Ta en Sony-telefon, det är alltså, oerhört avancerat. Liksom. Mm. Kameraoperativsystemet är ju enormt. Liksom. Mm. Men det går ju inte knappt att använda för att mm. man behöver en enkel grej. Så de har egentligen väntat på att det ska komma en marknad. Och så kommer elbilar och eh, de behöver mer assistans mm. och kameror och annat. Mm. Och där förväntar sig Sony vara en underleverantör till de, eh, av de 20 största biltillverkarna. Så ska de vara underleverantör till 75 av dem mm. 2025 tror jag det var. Ja. Mm. Så att då är det lite över take på. Jag har ingen aning vilken elbil som ska gå bra, men jag hoppas att smarta bilar. Mm. Smarta bilar generellt för de tillverkar till alla. Mm. Och inte superhögt värderade heller? Alltså en P15? Eller? Nej, i och med att man värderar dem som ett eh, konglomerat ah. i grund och botten. Man är livförsäkring också, på det. Mm. musik. Mm. Eh, Spiderman äger de rättigheterna ah, till. Okej, okay. se där. Ja, nej, så det, eh, det är det. Mm. Men eh, det känns som jag har dragit mer case mm. än vad du har gjort och jag har inte förberett någonting på det. Mm. Men eh, då får du dra ett case nu. Oj, eh, aktiecase. Ja, aktiecase. Ja, um. oh, vad har jag? Nej, nej! Ta ner telefonen. Ta nej, ner alltså telefonen. Jag, har inget, jag har inget case tillgängligt. Som jag backar, utan det är klart det du har! det som, du... som jag är nyfiken på. Nej, nej, nej. Du, har, du sa ju till mig att du har tre stora innehav. Eller hur? Du gick igenom ja. två. Ja. In Mode, ja. och sen var den andra Lemonade. Ja. Vad är den tredje? Ja, vad är det tredje? Jag tror att det är så... Äh, sen du var ju missnöjd med det, mitt BPC, liksom, att jag skulle ja, rabbla upp... Men jag tänkte, liksom, komma på. Jag har litet innehav i Open Door. Ähm, jo, sen har jag Freetrailer. Har jag ett stort innehav. Och Neckar också, i Norge. Äh, äh, men free trailer är... Det är bara som alltså, fruktansvärt tråkig produkt. Känner du till dem? Nej. Äh, men jag älskar tråkigt, så äh, dra den. Ja, men de, det, är en, det, det, det är en app. Där du, när du har handlat på varuhus, behöver en, en transportvagn hem. Så du kan då, historiskt gratis, jag vet inte om det är så fortfarande, men så att när du är på plantagen och du har köpt alldeles för mycket plantor så ska du hem med de här plantorna. Ja, men då behöver du en släpvagn. Ja, du går in i deras app, låser upp, får access, hyr in en timme, lämnar tillbaka. Mm. Mm, Betala 29 kronor eller 49 kronor eller vad det är. Och De här har 4,8 i App Store, eller om det är 4,9 för sin app, och de växer med, vad kan det vara, 20 per år, om säga. Om det är en miljon uthyrningar i kvartalet eller något sånt där. Och så gör de nya avtal med nya kedjor, som växer antalet vagnar. De finns i Sverige, Norge, Danmark, nu etablering i Tyskland. Jag tänker väl det är liksom två... Det är, det är så otroligt enkel verksamhet. Så det ena är att det är lite för tråkigt för att ge sig in i för någon mm. annan. För det liksom, det, det här, ska vi in och tävla exakt i den där nischen? Det gör ju någon när det har blivit tillräckligt stor. Eh, så det är det. Eh, och sen så kan du naturligtvis lägga på ytterligare tjänster på den, i, i liksom den miljön. Så hur kan du öka genomsnittsintäkten per kund? Det är liksom antal uthyrningar gånger vad det kostar per uthyrning. Eh, det ger din intäktsmassa. Och sen alltså, ja, har de kostnadsmassa. Så de lönsamma och Växer med kanske P, Jag gissar 25-30 eller något sånt där. Ja. Fantastiskt vet, litet bolag. Då så. så. Bara man tjänar pengar. Ja, så. De ska göra 15 eller 20 miljoner danska i vinst på en omsättning på. Vad är den största risken i bolaget? Ja, bra fråga. Konkurrens tror jag. Att liksom, jag skulle gissa. Om en Ikea eller någon av de här deras avtalskunder säger så här, det här är värt för oss att göra, men vem skulle göra det? För de är, liksom, uh -huh. de är distribuerade på, om det även om det är 20, eller 30, eller 40 eller 50 partnerkunder. Så det är ju att göra avtal med en plantage eller en Ikea, IKEA är en, en av deras partners. Och det här är ju inte deras kärnverksamhet, så alltså då ska Ikea ge sig in och börja fixa transporter från varuhus hem, det kommer inte de hålla på med. Det, det finns inte tillräckligt med pengar, det är bättre att göra en ny bokhylla. Så jag skulle gissa att det är konkurrens där som är, är, är risken. i den verksamheten. Så fin liten verksamhet. Neckar. Den har jag sett ganska mycket av utan att jag fattar vad det är. Ja, fattar jag vad det är. Men de är ju... För det första är det en väldigt fin balansräkning. Det gillar jag. Den är, liksom, den är helt befriad från skulder. Det finns ingenting. Så finns det finns väl 200-300 miljoner nock i kassan. Och sen så är de världsledande på, vad är det? Ja, vad är de världsledande på? Ah, his, vad hisse, lifts. alltså eh, sådana här dockor i hamnar. Att lyfta upp en båt från, från, från vattnet upp till, till din docka. Det är okay. de världsledande på. Så när det, när, liksom, när etablerades, för det första är det världshamnen som bara är, den, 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 den finns ju där. Och sen så vinner de då avtal på det här och så försöker de göra om det till att göra så one-offs och sälja en ny, ett nytt liftsystem för kanske 50 miljoner kronor till att bli både det och med en avtalsdel där de tar hand om servicekontrakten också. Det är det. Sen har de också tre nya vertikaler. Så liksom Att de ska göra självförsörjande såna här fisk för, för fiskodlingar. Att de så teknik i det och sen så gör de synkrolift tror jag heter, som handlar om att effektivisera byggandet av vindkraftsparker. Så det är också en exponering mot hela det nya gröna. Och de handlas väl till så här ev ebit på gissa eh, någonstans mellan 8 och 10 eller 8 och 12 eller något sånt där. Så du får i princip alla de här nya projekten gratis. Det är inte det ett problem när man har de här eh, bolagen med jättestark balansräkning? att räkna ev. Nej, jag älskar stark balansräkning. Jo, absolut. Ja. Men blir inte Enterprise Value skev? Nej, den blir ju... Den, nej. För att multiplarna blir ju bättre. Än jo, med att, ja. ska du liksom ska Det är skillnad på ett bolag som... Market cap må vara en miljard, men om du har åtta miljarder i skulder, som alla fastighetsbolag har, ja. då, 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 är det nio, men då är det åtta miljarder i lån och så är det en miljard får titta på hur mycket equity det finns. Så Det är samma sak här. att. Om du kan köpa... Det var väl det Trustor-killarna gjorde back in the day. Som lurade när de köpte bolaget för din egna kassan. De hittade ju... Och då var det ju att det fanns en jäkla massa substans i bolaget som inte var uppvärderat. Så köpte de det, och så, så skickade de ut pengarna och så betalade med de den egna kassan, vilket är olagligt. Så det var ju inte... Men kan du förklara den biten en gång till? Var, mm. Jag var inte med på Trustor-tiden. Nej. Nej. Du påminner mig om att jag är äldre. Men det är ju... Och jag vet inte exakt, men typ så var det ju. Att... Du som gillar rabatt. Yeah. så att Det var ett investmentbolag, tror jag. Uh, och så att det var värderat till 500 miljoner kronor. Och så satt de på innehav som de här då skurkarna tyckte var värderade till uh, så att de uh, så, so market cap 500. Och så har du tillgångar som är värderade då kanske om du gör en egen värdering yeah. som är värderade till 300-400 miljoner kronor. Onoterade innehav. Yeah. Och sen hade du en kassa på 250. Yeah. Då tänker jag så här, mm, det här borde du undervärderat. Tänk om vi Köper. Vi har inte en krona, men vi köper det och sen så betalar vi det. Så säljer vi ett av de här innehaven och vi delar ut kassan till oss själva. Och så köper vi det. Och så har vi köpt det hela bolaget. Så finns det liksom ytterligare 200 miljoner kvar i bolaget. Så, ungefär så gjorde de. Sådär ja. ja, det låter ju kriminellt. Mm. Det är kriminellt. Ja. Mm. Ja. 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 Men, men det det är människor och ekobrottslingar som åker dit. Får man fråga, på tal om sånt där, har du blankat någonting? Nej, jag har köpt derivat som har blankningsexponering, men jag har aldrig blankat. Så aldrig, har du någonsin hittat ett blankningscase? Jag lätt att vara efterklok, jag aldrig har gjort det. Men ja. alla kan ju tänka så här. storskogen på toppen, varför, varför blankade jag inte det? Var du negativt i storskogen? Ja. Eh, liksom alla de här som... Ja, jo, det får jag säga att det var. Men så här, vi har köpt en målerifirma i, liksom, i Växjö. Ska den värderas till P 25? <laughs> Nej, det var ju det de köpte. De har ju köpt massa, säkert fina bolag och andra, alltså, men de har ju köpt så här traditionell industri som om du köper onoterat ska värderas till, till P 7 eller 8, eller 6 eller 5. Och så köpte de det, lade det på resultaträkningen, så fick de helt plötsligt en värdering på, på 20. Så att, ja, det måste jag säga att jag var här, hur går det till? Men då tänker man ju så här, jag vet inte vad det står nu, under tian eller? Det har gått... Sju, har ja, den kanske ja. på, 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 på 70. Eller 100, jag har ingen aning. Men... Man, om man börjar fråga ifrågasätta en värderingen på 40, så är den i 60, och sen är den i 80. Det är ju när den kommer till liksom 80 som man tänker, nej, jag, det, någon annan har rätt och jag har fel. Nu, jag ja, köper, jag, nu, nu köper jag! Men eh, jag, jo, jag var kritisk till liksom, de värderingarna som var där. Men jag köpte ju Lemonade på topp. Ja, okay, ja. Och den är ner 80 sen dess. Så att, så att, ja, det är lätt att vara Nej, men Det där har man varit med om. Jag, jag hoppas att någon dag så kommer ett Olof år när allting bara går allting jättebra. När, när, bara, när, när, när marknaden äntligen tycker som jag. Ja, exakt. Mm. exakt. Mm. Men, med de orden, Jan, så har jag bara en sista fråga. Mm. Vi har en tittarfråga om hur går Djurgården går i år. Åh. Varför pratade vi inte om, hela podden, om det? För att, att Du hade pratat om hela, <laughs> att jag... i hela podden, ifall jag det. Men Det finns ju de som håller på med AI. Som, eller som, du måste ju också, om du är lika fotbollsråd ja. som jag är, så ser du också den här, den här data, svenska. Och Då var det Malmö som ja. ska vinna. X, liksom, 50 sannolikhet att Malmö ska vinna. Ja, jag tror att det går... Men, man är liksom inte bättre än så. Dra till med än... nånting. Vi, kommer, vi vinner, klart vi vinner. Ni vinner allsvenskan? Ja. Alright, there we go. Kan du ta in det? Nej, jag har inget ska Allsvenskan med. Ja, och, ja. Om vi vinner så kan jag tänka mig att gadda in en liten sköld. Ja, men då så. Ja, men det har du lovat nu. Har lovat det har du det. lovat. Nu. All right, där har ni mm. det. I, i, i Sparpodden ska vi se till att han håller ifall Djurgården vinner allsvenskan. Men nästa vecka är vi tillbaka med en ny gäst. Missa inte det. På återseende. Tack! like.